Ja, testa och kan. Ni ser att näsorna behöver vara... Ni ska spegla varandra. Så. Här ska du köra den där kraftpåsen, Maria, men genom benen bak. Nu ska ni komma ihåg hur ni står. Kolla, jag blir så nära. Maria, deras blick. Vad sa du? Ja. Ja. Här då. Jag kollar vinden. Det kunde ha hänt. Kom igen. Okej. Wow. Fryser ni? Blåser det? Går det fint? Det är ganska skönt. Det är så skönt. Det fläktar så fint i ditt hår. Ja, det, nej, men det är väldigt skönt. Uppfriskande. Nej, stöd. Stöd. Hur ska man köra? Man får ju sitta så här om man ska köra. Jag som en kar. Håll fast er. Jag ska filma lite. Det känns som jag har ganska... Och att jag har tagit det som jag ska med. Fan, då kan vi ju ha den här bilen och göra en sån där roadtrip-video som vi har sagt. Ja. Alltså en sån... Är det här ett YouTube också? Ja, vi ska berätta vad vi har kommenterat. Har vi berättat vad vi har gjort? Ja. Ja, jag kan säga. Tack så hemskt mycket för att ni kollade på det här avsnittet. Vi ses senare. Vad ska jag säga? Du får nog ta om det, tror jag. Ja, vad ska jag säga? Tack för att ni har tittat på det här avsnittet. Tummen upp. Jag har kommenterat läkare delar. Puss och kram, ses sen. Tummen upp kan ni säga, det är vårt ord. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Gilla, dela, kommentera, prenumerera, prenumerate. Och så ses vi framöver. Och tummen uppa. Spännande tider framöver. Det kommer hända grejer. Ni kommer se coola, häftiga roliga saker. Snyggt. Jag kommer göra en grej då. Let's keep on moving.